Och här händer det grejer. Rycker i hela spöet. Jävlar! En till. Aj, det här. Nyp mig, jag drömmer. Tjena. Nu är det satsning på ismete, abborre. Jag börjar idag med att pimpla upp lite betesfisk. Och så fortsätter vi med stora dagen imorgon. Häng med. Så ska vi se om det är mört här. Jag mäskar lite grann. Vänta lite. Ska vi se, det är något. Sådär. Så ska de se ut. Så, packat och klart. Kanske en halvtimme sen, men vi får se vad abborrarna tycker om det. Jag är på väg ut på ismete efter abborre, stor abborre, får vi se. Ja, nu kör vi. En sån här rigbin, perfekt att ta färdiga tafsar i. Nu har jag kört lite göstafsar på de andra, visserligen med en träkrok bara, men ändå. Här kör vi enkelkrok. Ännu lite delikatare, får vi se om det funkar. Så, ska jag köra ännu mer delikat här. En 0,30 fluorokarbon. En 6ans krok tror jag. 4 är det nog. Och tynger ner bara med det lilla lekandet. Och ett blyhagel. Får vi se om det kan göra någon skillnad. Det här kör jag då inte ner i botten, utan jag körde en bit, kanske jag vet inte, 1 meter över botten kanske. Ish. Det gäller att veta om man har sitt basecamp. Jag tänkte sitta där, då har jag spöna åt perfekt håll. Så att jag kan se allting som händer, hoppas jag. Så, kan de dra ut utan motstånd. Nästan. Perfekt.
Oj, nu är det nog fäll. Svårt att smyga i den här snön. Man har gått fast i gräs. Näckrosor. Jäklar. Skit. Den har gått långt. Och massor med näckrosor. Vi får se om något är kvar. Jo. Nej. Jag tror jag har släppt. Jäklar vad den har gått långt. Oh, kolla. Ho, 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 ho. Vad säger ni om den? Boys and girls. Ja. Den ska gå och rädda. Yes! $48,5. Så lilla vännen. Härligt. Tillbaka. Här på spö nummer 2. Linan löper ut. Kolla. Yes. Perfekt krokar. Så härligt. Kolla. En till fining. Nice. $46. Fasen. Härligt. Där har mörten också. Yes! Ett tillfälle. Här, vi provar. Men en tuggad mört där ser man där ganska tydligt. Ja, nytt försök. Puh, vilken start. Jag hann precis ut med 5 spön när jag såg att det första spöet hade fällt. Och det stod lite i skuggan så att det var svårt att se det från det avståndet. Och tyvärr hade den ju dragit ut ganska långt och in bland näckrosor och grejer. Men det löste sig. Och en kanon abborre strax under 1,6. Sanslöst. Efter det så fick jag ju då direkt ett hugg på spöet i andra änden förstås. Och en abborre på dryga 1,3. Bättre start kan man ju inte ha. Sen har jag haft ett fäll till alltså med en misstänkt abborrtuggad mört. Men nu är det lugnt en stund, tror jag. Ska vi kolla så det inte är någonting. Nej, nu ser det lugnt ut. Då kan jag passa på att berätta lite mer. Inför den här dagen så såg jag att det skulle bli stabilt
tryck fortfarande, har varit några dagar. Från och med ikväll ska det dippa och sen ska det bli sämre väder. Så det här var liksom sista chansen. Så lite betesfisk, pimpling igår och så ut med spöna här på morgonen. Och uppsättningen idag, 5 spön. Jag har satt några spön nära växtbältet. Och det är de 2 jag har fått fisk på och de också har jag kört närmare botten på. Sen har jag 2 stycken spön som jag har lite närmare ytan och lite längre ut. Och så ett som är lite mittemellan och lite mittemellan djup. Så jag försökte att täcka in hela spektrat där. Så ser det ut. Så får vi se hur dagen fortlöper. Nu ska jag ta en kaffe. Ett litet fäll. Det var långt emellan nu. Men det kan vara... inget som drar iväg. Ja, vi kollar. För säkerhets skull. Nej. Jo. Ha! Jävlar! Ha! Dra åt skogen. Jäkla borre. Och han gick inte iväg någonting heller. Ja, man var lite oförberedd på den där. Det är sjukt. Ja. — 49. Vilken borre. Va? Säg någon den då. Va? Otroligt vacker. En borreback. Ja, vad fasen säger man? 1,5 kilos. 2 stycken sådana idag. Fy. Nice. Fäll i blåsten. Se om det är vinden eller vad det är. Jajamän. En till. Här är inte klokt. Inte klokt. Ja. 46. 46. Det här är intressant. Bye bye. Knappt har man satt sig för en fäller igen. Kan det vara den här väderkantringen från högtryck till lågtryck, tror jag. Jajamän. Ja, vad säger man? Upp. Lugn. Så, ja, en mindre fisk, men 8 hektar kanske. Ja, vad ska man säga? Bye bye. Ja, här kan man snacka om väderomslag. Från soligt och nice till blåst som fördes av snö. Och grejerna blåste omkull allting här. Så att, men nu är det lugnt och stilla, men det snöar. Vi får väl se. Det kanske var det som triggade igång alla borrarna.
finns en bit kvar dagen så vi får väl se vad som händer. Osäker på vad som har hänt här. Mystisk aktivitet. Jag har vickat eller om... här händer det grejer. Rycker i hela spöet. Jävlar! En till. Aj, det här. Nyp mig, jag drömmer. Bra piang. Eller bra kroklossar menar jag. En till. I regnet, snön. Nice. Ta en koll på den också. 44. Bye bye. Ja, jag drömmer väl vidare då. Oj jäklar. Nu jäklar, nu är det fält på 2 spön. Hur ska jag hinna med det här? Nej, inte fasen. Rusar vi till nästa. Här är fisk. Här händer grejer. Ja, en lite mindre. Så, idag. Så där byter till en piggare mört. Och så tog det 5 minuter. Får se. Om det är mörten som har dragit iväg eller... Se. Det är fisk där nere. Ja, det slutar liksom inte. Satt väldigt fint. Another angry perch. Jag saknar ord nu. 44. 44. Jag har sett vilken nacke. Grymt. Hej med det. Kan det vara ett fäll? Timmar har det gått. Jag måste slå av en strömbrytare.
Oh. Mörten är klart tuggad. Ja. Släpper ner den en stund. Ja, nu är det dags att plocka ihop. Det har inte hänt någonting på 4 timmar så att ja. Men man ska inte klaga. Jag vet inte hur jag ska sammanfatta en sån här dag. Det är väl ett av mina livs absolut bästa abborrfisken. 6 abborrar mellan 1 och 2 och 1 och 6. Galet! Men det händer ju inte varje gång. Så jag gissar att det här vädret med lågtrycket som var på väg in och sen så kom. Och sen så dog allting. Det var som att slå av en strömbrytare. Men tack för att ni har tittat.